här lektionen. Ni kan få gå ut på rast lite tidigare. Varsågoda. Vilken ful mustasch du har. Du passar inte in här. Du borde byta skola. Det var så dumt att de sa att jag hade så ful mustasch. Nu ska den bort. Äntligen borta. Åh, skönt. Mustaschen inte där. Har den tagit vägen? Här står inte. Mustasch-app. Coolt, man kan skicka mustascher till andra. Jag ska skicka till mobbarna. Var det någon som gått idag eller? Har du en mustasch längre? Har du också en mustasch? Det är många lika många som mig. Alla mobbar mig i skolan. Jag är lika många killar som jag. Oh my god, jag har fått mustasch. Ja, jag med nu, titta. Jag också. Jag med. Men Arvid har ju ingen.